Välkommen till videon där jag ska visa någonting som heter beroende händelser inom sannolikhetslära. Det betyder alltså att sannolikheten av en viss händelse är beroende av en föregående händelse. För att illustrera det här har jag skapat exemplet kylskåpet. I kylskåpet finns det 3 burkar Coca-Cola. 2 burkar Fanta. I övrigt är kylskåpet tomt. Ni kommer ner en morgon. Det är grusigt i ögonen. Ni är jävligt sugna på en burk cola. Boom! Alltså P, probability. Sannolikheten för att få en colaburk är antalet gynnsamma utfall. Alltså det man vill ha, det är gynnsamt. Det är 1, 2, 3. 3. Dividerat med totala antalet utfall, alltså totala antalet burkar. 1, 2, 3, 4, 5. 3/5. Ni behöver inte räkna ut det här. Ni behöver inte slå på miniräknaren och få 0,6 eller skriva 60%. Behåll det som en sannolikhet. Behåll det som en kvot, alltså ett bråk. För då får man alltid exakt det som är så tjusigt med att jobba med bråk. Så 3/5 i sannolikheten att få en cola. Och nu kommer vi in till det här med beroende sannolikhet. Här har jag skrivit P, cola, cola. Alltså sannolikheten att plocka ut med grus i ögonen 2 colaburkar på raden, på raken. Vi vet att få det en gång var ju 3/5, räknar vi ut där. Sen de ska hända efter varandra så multiplicerar man. Jag ska göra lite större prick här då så det syns kanske. Eller syns den? Ja, den syns på kameran. Och nu har vi ett nytt läge här. Nu har ju tagit bort en kolaburk. Alltså jag tog ju en kolaburk i första försöket här. Så du ställs vi inför den här situationen. Då är det ju 2/4. 2/4. Den här är alltså beroende av att vi fick en kolaburk i första gången. Så nu är det 2/4. Multiplicerar man täljarna för sig så blir det här 6/20. Så att det är ganska höga siffror här. Då ska man ställa sig frågan, kan jag förkorta det här bråket? Ja, man börjar alltid titta med om man kan förkorta det med talet 2 för det är enklast. Kan jag dela 6 med 2? Ja. Kan jag dela 20 med 2? Ja. Då gör man det. Genom 2, genom 2. 3/10. 3 är ett primtal, det här kan inte förkortas. Eller man kan också titta så här. Den här kan bara delas med 3. Kan 10 delas med 3? Nej, här är svaret. Så sannolikheten att få 2 kolaburkar på raken är 3/10. 30% chans att det händer alltså. Yes! Nu ska vi skruva till det här lite extra. Här har jag skrivit sannolikheten att få 2 av samma sort. Alltså 2 kolaburkar eller 2 fantaburkar. Att få 2 kolaburkar är 3/10. Då vet vi det här. 3/10. Och sen när det är sannolikheten för det ena eller det andra, då är det plus. Det här är alltså 2 kola. Nu ska vi räkna ut 2 Fanta här. Alltså 3/10 plus sannolikheten att få 2 Fanta-burkar på rad. Och då ska vi räkna ut det. Vad är sannolikheten för en Fanta-burk? Det är 2/5. 2/5. Sen har vi då tagit en Fanta-burk. Bombon försvinner. Inför nästa läge, då är det multiplikationer som ska hända efter varandra. Inför nästa läge så är det 1/4. Så skriver jag 1/4 här. Då behöver vi räkna ut multiplikationen först. För man räknar gånger före plus. Då suddar jag pilan lite här. Där. Skriver ett likhetstecken där. Flyttar ner 3/10 plus 2 gånger 1, det är 2. 5 gånger 4 är 20. Okej, nu ska vi addera bråk här, alltså plussa bråk. Måste man ha samma nämnare, samma enhet för att kunna slå ihop dem. Och då behöver vi göra om det här till 10. Så
förkorta det här bråket med 2 så att det blir 10 där. Då gör vi så här. 3 tiondelar flyttar ner det. Förkorta det här med 2. Det blir en tiondel. När man har samma nämnare är det bara att plussa täljarna. Här har vi 3 stycken tiondelar. Här är vi en tiondel. Det blir 4 tiondelar. Man ställer sig frågan, kan jag förkorta det här bråket? Ja. Man börjar alltid med 2. Den går delar med 2. Den går delar med 2. Trevligt. Då får man 2 femtedelar efter den förkortningen med 2. Så sannolikheten att få 2 av samma sort. Alltså antingen att få 2 kolaburkar på raken. Eller att få 2 fantaburkar. Är 2 femtedelar. Man räknar ut. Först 2 kolaburkar på rad. Plus 2 fantaburkar på rad. För att båda är möjliga att hända. Då ökar sannolikheten. Ska de hända efter varandra i gånger. Får det ena eller det andra hända. Då är det plus. Det är kärnan i den här genomgången. Lycka till med fördjupningsuppgiften nu. Eller inledningsuppgift 1 om det är den ni är på. Tja.